vänta. Hero shooters, hero shooters. Jag hör vad du säger. Jag måste afka i bara 5 sekunder. Göm dig någonstans. Nej, jag står här. Det är lugnt. Jag är helt fantastiskt bra. Folk landar, tror jag. De var inne i huset för mig. Jag är död. Hej! Oh shit! Nej, det gör vi definitivt inte. En nere. Ja. Kom igen, Poké. Oh, folk, folk! En nere. En är knockad. En nere. Akta artillery. And jump. Oh, shotgun ammo. Oh, där är en! Hallå. Bakom. En död. En är nej, en är nej. Ah. En är död. Mer. Jag har fått slägen här. Där. Det är jättelåg. Jag är också lugn. Jag lägger med det på en strike. Nice. Fick en granat. Pusha nåt. En knockad. En till knockad. Fan, kan jag inte klicka en enda jävla hipfire? Kanske är i mitten här. Vi kan ta ballongen nu när vi ser nästa cirkel. Upp eller ner? Va? Upp och in? Ja, där. Oh! Bakom! Lägg en dom, backa ut om ni kan! Följ efter mig! Ut! Hildron här. Jag behöver bara hela min armor. Jag healar upp min armor. Samtidigt. Ja, precis. Ja, jag har dem. They're hurting. Låga. En är knockad. Jag håller vår sexa. Ja, men ibland blir varandra. Förlåt, om det är någon bakom oss. Ja. Oh, granater. Ja. Uppe där, bakom. Han är låg. Ja. En är knockad. Oh my god, hur dog inte han? Han är eliminated. Han dog av ringen. In i bubblan. En till. Wraith i bubblan. Jag henne. Hon är inne igen. Nice! Woof! Bara vänta där, Luda. Jag springer. Och Rickard, det finns vapen att skada här. Jag säger att vi tittar härifrån. Ja, ta ner hit. Okej, kör en timer här. Vi kan komma runt dem om vi behöver. Men det var hela skålen? Nej. Hända? Ja. Vad var det? Åh! Han är död! Där springer han där. Knockad. Han springer folk i rännan. Ja. Vad är han nere? Tre, fyra träffar han. Fem. Så, hittar på honom. Han är svinlåg. Han är one shot alltså. Fan, kan du vara nere? Wow. Typ precis slut. Insta. Ett lag på dig på för han är svinlåg. Åh, jag orkar inte. Knocka till. Knocka två. Ja. Ah!
jag vet fan vad det är med alla hår i sommar. Ska vi pusha dem när de står och bara bögar så här? En är... De är låga. Jag gick in och facehackade som fan. Åh, Melee! Folk har smått också. Folk har sidan, jag måste backa. Knockade han. Blir vi sandwichade. Kan vi backa? Jag lägger en smoke. Var backa? Backa och gå vänster. Var backa? Det är ett lag till mot oss. Men vi blir fucking blanka i bilden. Åh, vad jobbigt det blev. Ja, men jag tänker att vi skjuter bara så vi kan resa. De pressar också nu. Jag smakar så bara ruschar på. Ja, då får ni nu. Jag ruschar nu. Jag är med dig. Och ni är jättelåg. Good job. Good perseverance där. Det är väl lite uppsplittat och söka. Det är ett annat lag bara. Men där inne, oj. Jag kommer. Åh nej, han är jättelåg. Bara pushar honom. Där är ett lag som har överlevt. Jag scannar dem. Där nere. Jättelåg. Jag skulle hoppa ner. Okay. Ja. Är det på taket eller så? Fyra ner. Är de på taket? Ja, tror det. Jag tycker också att det låter som att de är där. Så han är där. Så jag inte valla, det var alla. Är det någon annan här? Ja, nu kommer ett lag. Med hur då alltså? De är bakom... Hon är, har ingen armor. Fan, jag har varit här. Här, hitta honom. Headshot, in i detta huset. Du tror att jag inte hörde dig? Jag har ett headset. Jag tror det. Åh, de kommer här. Sista gruppen. Gammalt en. Nej, jag whiffade. I'm so sorry. Jag skulle få hitta en ring alltså. Bocka framme. En nere. Bakom den här jävla. Jag har en. Ett lock in. Jag tror de är så höga här. Downat en till. Höger sida. Gud vad jag är duktig på att missa skott. Ja, nu är jag. Åh, vad jag hatar den jävla Bloodhound-scouten, den blindar en. Kommer han upp bakom. Så, du kan! 30 sekunder. Det är nästan där. Hadouken! Vad fan är det med C? Jag vet inte frågan är. Nej, fan, bakom mig. Där är två. Bakom. Kom. Nä,
Nej, de är här. Här. En och en och. Farfar, en och en och träffar lite grann. Jag är låg. Hur fan kan de se mig? Ja, oh my god. Jag tror jag flankar dem. Här inne kommer jag. Knockad. Bladhand är jättelåg. Två klockrena shotgunskott på Bladhand. All done. Precis. Det är en sån bomba dem. Är de landade där uppe tror jag? Nej, de fel. De är här, de står här nere och väntar sina vägar. Mega loot. Oh, yeah. De ser inte mig, jag har fullt tunnel vision på loot. Jag hookar pistol. Han har sett. Jag bombar dem. Granaterna, vilken del? Där är en här uppe. Jag tror det. 2-3. Oh, tryck på den HS. Till knockad, en kvar. Har han va? Ja, please come again. Ja. De är där borta. Okay. Är de där uppe eller nere? Med där nere. Där nere. Vi går upp och tar hägaren först. En nere, headshotar. Okej. Vi borde pusha nu. Dörren. Lite... Ah, fuck, jag fick inte vapen. Jag kommer inte här. Ja, så blir man fucking stannad när man tar det här matchen. Ah, men skojar du här! Nice lag där. Bakom mig en... Jag fann ingen av vapen. Typ. Ja, nere. Där fann jag. Han knockar. Han är död. Nice. Alltså, jag blev fucked av ping där, man tänkte, vi båda plockade bra av honom, men jag fick... En nära till. Jag finishar ingen nu. Jag tycker inte det är first attacks. Yeah. Alright. Nej, jag vet inte det. Det är inte det. Vad var det? Är det över? Ja. Fan, jag kan inte riktigt pusha, jag måste ta mitt. Bak nu. Men det var inte dickor, det är någon där. Han är låg. Har vi healrun snart igen? Jag har 4 sekunder. Kom här, kom här! Jag blir vuxen! Nej, jag är fan. Ska jag bara fila om den då? Så jag hatar vaken boxar, det är så jävla scary. Alltså det är mer CC'n jag tycker det är läskigaste. Du blir nerslåad då som på träffar. Ja. Så är de, sitt, alltså är de bra på EMA så är du fucked det. Shit, jag har annat med några lag. Kom on. Det här är wingman här. Fan, inget. Jag pushar upp close shotgun range. Aj. Hoppas jag ska kunna klättra. Jag kan lite grann, men inte mycket. Jag får helvete, de springer ju som en jävla råttor. De är aldrig close range. Någon på taket där. Fitta, jag fuckade, jag whiffade. Han är på taket, han håller med. Total whiff, mani. Vi måste spela som... Ja. Ja. Okej.
var två olika lag där. Det var bara downs. Det var olika lag alltså. Kommer ta igen. Var? Jag vet inte. Min rygg. Alltså jag får damm. Jag har fortsatt här till, men jag kan inte säga någon. Var inte bara i Bloodhounds jävlar. Nej, på taket. Good job. Cirkeln är så stor, det kan gå vad som helst. Jag har velat hitta detta laget här som överleden. Jag har inte tagit det så jävla många och klättrat på, för du måste hoppa först och sen trycka W. Annars så fuckar du. Jag ska gå och ta om den lilla biten. Fuck han! Du fan inte han ner det! Hold it! Arcs are with dig. Jag backar. En nere. Jävlar vad de kör YOLO! Snacka om free kills! Lol. Racer. Hon är där. Ja, en air drop rakt framför mig, helvete. Vad hon laggar. Gud, varför ska de lagga så jävla mycket? När vi dödade förra teamet. Två på André. Jag får upp. En nere. Gör de där. 5 sekunder! Fan, det tar ju mig! Ett lag! Jag upptäckte dem på sent. Jag får fan. Smak om du kan. En knockad. Träff. Jag kommer att pusha dem. Jag bara rättar. Jag kommer ulta och backa. Oh, jag är också. Jag är knockad. Jag är typ fine här alltså. Jag måste in i huset här. Dör för mig. En. Men du kommer en till airstrike, okej. Så vänta den som händer. Kolla timingen på den här kajten, jag kommer dö av den. Över in i huset. Jag vill bara hela upp alltså. En shield strike, just detta. En är där upp från kullen typ. Vi får gå det här hållet alltså, för jag kan fighta den här. Jag är med i vattnet också. Upp med er. Upp pojkar, flickor. Upp. Jag behöver shield recharges, ja. Chills. Thanks. Vi borde springa rakt hit där och shortcutta båda två alltså. En skål kvar, för vi har nog. Push. Jag kan komma och tänka på det. De är precis vad du hör. En kvar, upp överkvar, en överkvar. Han hoppar ner nu. En till. Nere. Oh my god, jag fucking älskar. De har inte missat ett enda skott med Wingman, det är inte så fucking broken.